Hej och välkommen till Going Bananas. Idag är vi i Stockholm och Kungsträdgården. Och där har ni Karl den 12:e. Ja, det är det. Det är lite regnigt, men det är samtidigt skönt för det är inte så varmt. Vi hade i alla fall inte tur med vädret. Tanke på litteraturhistoria. Res för Esaias Tegnér. Nu är i Stockholm och ska snart äta på TGI Friday. En gång i tiden låg ju en av deras största skivbutiker här, men inte längre. Sen så brukar jag alltid komma förbi här. De har rest den här, vad heter minnesdelen, av Carl Michael Bellman.